Nu står vi här under läktarna på Scandinavium och ska här träffa Louise som är ansvarig för blommorna här på Scandinavium. Hej! Hej! Louise, du har jobbat här i 17 år nu med blommorna. Ja. Går det en trend i vilka färger som man vill se? Ändrar det sig över tiden? Ja, jag tycker vi har mycket mer vitt nu för tiden. Alltså, det ser man ju också i andra hemräddningsintidningar och sådana saker. Att vitt slår ju väldigt mycket. Alltså, och jag tycker om färg. Röd är ju fantastiskt. Vi hade mycket mer rött förr än vad var mycket mer gult förr. Men det tonas ner och säger att det är mer neutral färg liksom, med vitt. Är det några blommor som passar bättre för det här arrangemanget än andra? Ja, alltså tåligast är ju självklart våra krukväxter. Men sen vackrast är ju absolut självklart våra snittarrangemang. Som de då inhyrda floristerna gör väldigt, väldigt, väldigt väl. Och det beror ju på vad vi ska ha för ändamål. Alltså ska vi ha en lite lugnare klass, lite mindre klass, då använder vi mer utav krukväxterna. Och ska vi ha en större klass som världskupperna och så vidare, då använder vi mycket mer utav snittarrangemangen. Men alltså, krukarrangemangen håller sig ju mycket bättre hela tävlingen. De går ju vattna på ett helt annat sätt och snittarrangemangen måste ju dagligen lagas. Hur sköter man om blommorna här under tiden, här under den här ganska mörka miljön? Ja, det är det, men det är bra lampor och det är kallt. Blommorna utvecklas mindre när det är kallt. Hade vi haft varmt här nere så hade vi fått göra om blommorna flera gånger. Men om du sätter i en floristaffär till exempel, en butik då, så hade du haft, då har du ett kylrum där blommorna är, ungefär som mejeriavdelningen. Och där har du blommorna just för att de inte ska slå ut och för att de inte ska blomma ut för fort då, liksom, och förstöras. Är det någon blomma som ni inte kan använda för att hästarna inte gillar den? Ja, det beror ju lite på vad det är för sport vi pratar om. Men vi försöker ju då till dressyren att ha vitt som är ganska neutralt ihop med grönt. För att de har så mycket koncentration på annat. Och sen hoppningen, det spelar ingen roll. Vi kan dra in alltså, köttätande blommor som vi säger, flugätande. Och vi kan dra in cirkushästar och vi kan göra vad som helst. Stora hästhuven har ni sett också i buxbom. Liksom, och det spelar absolut ingen roll. Alltså. Så det spelar ingen roll. Jag ser fram emot att se de köttätande blommorna. Tack så mycket, Louise. Tack.